uppgift 13 eller uppgift 12 i matte 2c. Grafen till en exponentiell funktion som ni ser här. Ser ut så, visas i figuren. Vad kan du säga om konstanten? Ja, kom ihåg, är en lärares genomgångar kanske. A får aldrig bli 1. Varför det? Då finns ingen förändring. Den ändrar inte sig. Det blir rak linje. Om A är större än 1, den ökar. Så A är mindre än 1, den minskar. Och vår graf minskar, det betyder att A är mindre än 1. Det är den som vi har förväntat. Ska vi bestämma C och A? Så vi kan använda punkterna. Så har vi Y är lika med C multiplicering A och skick till X. Förlåt. Det är så nära där folk går. Så har vi Y är lika med 180. Och C multiplicerar med A upphöjt till 1. Löser vi C så är vi dividerar med A, dividerar med A. Så är vi C är lika med 180, dividerar med A. Här är den andra punkten här. Här är vi I fortfarande är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Har vi I? Nej, förlåt. I som är 20 är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X med 3. Så om vi löser A, C menade jag A upphöjt till 3. A upphöjt till 3 båda led. Vi dividerar. Så har vi C är lika med 20. Dividerar med A upphöjt till 3. Och då har vi C där. Vi har vi C där. Okej, nu är vi klara. Så har vi C. Ser vi. Är lika med C. Så har vi 180. Dividerar med A. Är lika med 20. Dividerat med A upphöjt till 3. Om vi multiplicerar båda led med A upphöjt till 3. A upphöjt till 3 där. Så den här blir 1. Så har vi. Och den här blir 2. Och den här blir 1. Så har vi 180. A upphöjt till 2 är lika med 20. Dividerar vi med 180 båda led. 180 båda led. Så har vi. A upphöjt till 2 är lika med, vad blir det? Med 20 så har vi en niondel. Den här med 20, den med 20. Vi förkortar. Vi tar roten ur så har vi A är lika med en tredjedel. Då har vi fått redan A är lika med en tredjedel. Så C är lika med 180 dividerat med A som är 180 dividerat med en tredjedel. När man dividerar bråktal så flyttar man eller byter man plats till båda till den här. Jag hoppas att ni ser den här. Nämnaren och täljaren och nämnaren byter man plats då. Så har vi 180. Och sen istället av division så multiplicerar vi istället. Så har vi 3. Dividerar med 1. Så har vi C nu. Så har vi C. Skriver jag här nu. C är lika med 200. Nej. 540 kanske heter det. Inte 200 i alla fall. 0 och sen 4 och sen 2. 540. Om det är kronor, det ska vara kronor. Okej, så det här är vår B. Så det är en annan penna. Så ni
Så vår sinne har vi y är lika med cr 540. A är en tredjedel upphöjt till x. Vi kan göra kanske det här sättet. Så har vi y, vad är y när x är lika med negativ 1, så har vi 540. Det visar med en tredjedel upphöjt till negativ 1. Och då har vi negativ exponent, betyder att vi har en som är täljaren just nu. Och sen har vi en tredjedel. Y är lika med 540. Vi byter plats på täljaren och nämnaren. Och igen så har vi 3 dividerat med 1. Så har vi 540 multiplicerat med 3 istället. Nu så har vi 0, 12, 15.